förra show hette ju Freddy's 70 Years. Och vi har ju inte bytt ut riktigt alla låtar. Vi har ju sparat några som vi vet att många av er vill höra och som vi tycker är riktigt bra. Så vi ska bjuda på två stycken. Och det här handlar om duetter. Det var ju så att Freddy, han nöjde sig inte med att bara vara sångare i Queen, utan han sökte hela tiden nya möjligheter, nya röster att sjunga med. Och det här är två personer som Freddy verkligen respekterade och blev vän med för resten av livet. Och den första jag tänker på är den nyss avlidne Montserrat Caballé. Och den andra är David Bowie. De här lämnade efter sig klassiska låtar. Och framförallt då, Freddy och David lämnade efter sig ett klassiskt basintro.